härligt. Ankan, jo jag kallas det. Jag är inte döpt till det. Men det är roligt med smeknamn, eller hur? Jag vet inte om ni har läst den här boken om den sicilianska maffian, den Cosa Nostra. Det är en kille, han har det här smeknamnet. Han som skär halsen av kristna. Är lite hårdare, eller hur? Lite hårdare är det. Jag är inte säker på att det är bättre, det är jag inte. Han var ändå yrkeskriminell, den här snubben. Ja, men vet, hade jag varit polis, hade ändå dratt öronen åt mig lite alltså. Jag vill inte vara fördomsfull alltså, men det är något med han som skär halsen av kristna. Jag har precis fått mitt andra barn. Jag har fått. Ja, stopp. Det är inte USA det här. Det behöver inte. Men det är så med förlossningar. Det är så roligt med förlossningar. För det gäller liksom inte samma samtalsregler. Eller hur? Jag kan ta ett exempel. Om jag säger att jag vill bara låtsas att jag har ett jätteäckligt sår här precis. Här kanske. Och att det är äckligt där. Och att det är någon middag. Jag berättar lite om mitt sår här. Och då är inte det så poppis kanske. Eller hur? Förlossningar, det är inga problem. Men visst, man kan sitta där och äta efterrätt och diskutera sådana här vaginalöppningsmått. Och det är ingen som reagerar på det. Nej, men det är så. Nej, men jag hade varit inne där i 8 timmar. Då var jag öppen en 8-9 centimeter och sånt. Ja, säger man, tar man bara lite mer ostkaka så är det... Nej, men sen kom krystvärkarna då sprack jag. Ja, jag gjorde det. Mera saftsås, någon det finns. Mera saftsås.